Idag står vi på bakgården till det gamla stadshotellet och stadshuset i Vänersborg. Här är också då ingången till Vänersborgs teater. Det är en byggnad som stod klar 1869 och har sedan dess varit mycket av ett centrum för delar av kulturlivet här i Vänersborg. Hit kom Birger Sjöberg i november 1923. Han hade då lämnat Vänersborg 17 år tidigare. Han hade lämnat sitt anställning i Georg Nyströms järnhandel. Åren i Boden, som man säger, de var då över. Men när Birger lämnar Vänersborg då 1906, ja, då är det som han är som en skugga. Han är en av stadens alla bodbetjänter. Året innan han återkommer hit, år 1922, då har Birger Sjöberg blivit känd för hela Sverige. Efter starka påtryckningar från sin kamratkrets, också ivrigt påhejad av sin äldre bror Gösta, så låter Birger Sjöberg publicera flera av sina visor i det som kommer att kallas Fridas bok, som ges ut av Albert Bonniers förlag 1922. Och Birger slår igenom nästan på en natt. Man kan ju inte göra det med den media som finns då, men så fort det ändå bara går. Birgers visor blir snart på allas läppar. Många känner igen sig i den svenska småstadsidyllen. Birger har hämtat inspirationen från barn- och ungdomsåren i Vänersborg, det står helt klart. Det är härifrån han har hämtat virket och ritningarna till de miljöer han beskriver, till de personer som han beskriver i sina visor och dikter. Även om det inte är en dokumentär skildring så finns inspirationen härifrån. Det är också så med namnet på staden. Den litterära stad som han benämner Lilla Paris, ja, det är naturligtvis Vänersborg. För det var så som Vänersborg benämndes under Birgers barndomsår här i Vänersborg det sena 1800-talet. Men då lite spefullt som Lilla Paris. Staden som ville vara så fin som självaste den franska huvudstaden. Men Birgers framgångar med Fridas bok 1922 får till följd att han 1923 mer eller mindre tvingas ut på en turné. Sverige är i Frida-feber som man säger. Alla vill höra Birger själv sjunga de här visorna. Men det är en framgång som drabbar honom också. Birger är inte skapt för det publika framträdandet. Inför varje föreställningar som sker runt om i Sverige, så lider han av en fruktansvärd rampfeber. Och han mår dåligt inför varje föreställning. En av hans största framträdanden är kanske ändå när han får vara med och inviga Stockholms stadshus. Den här turnén missar egentligen Vänersborg. Men på hösten 1923 så skriver en av styrelseledamöterna i Vänersborg, Sunners Gille, om inte Birger ville komma tillbaka till barndomsstaden och framföra sina visor här, eftersom han liksom missat barndomsstaden på sin stora turné. Och tanken är också då att om Birger så vill, att överskottet skulle kunna gå till bygge av ett ålderdomshem här i Vänersborg. Kanske till Vänersborgs Sunners Gilles förvåning så tackar Birger Sjöberg ja. Och de första dagarna i november så kommer han och hans lillebror Erik hit till stan. De besöker vänner och bekanta och naturligtvis den gamla barnflickan Augusta Hedström på Kronogatan får ett besök och hon bjuder pojkarna på middag. Erik Sjöberg, han skriver sen att nu är namnet Sjöberg något helt annat i Vänersborg. Nu klingar det med stolthet, man blir vänligt mottagna överallt om man visar sig. Men naturligtvis när Birger står här inne bakom det fördragna ridån och tittar ut i teatersalongen så tänker han kanske, kommer det någon? Det är klart att det gör. Det är ingen tom teater. Det är fyllt i sista plats. Det är till och med bokat två föreställningar. Och när han gläntar lite på ridån så ser han där ute sitter de. Alla spökena ifrån barndomen. Alla spökena som tillhörde de där fräna. Där sitter de som då var överklassen i Vänersborg. De som såg Birger som en liten bodgosse bara. Nu står han på scenen och nu ska han framföra sina visor. På hans axel sitter blamageguden. Den där som hela tiden viskar i hans öra. Du duger ingenting till, Birger. De här visorna är ingenting. Din röst håller inte. Du är bara en bluff. Det känner han hela tiden. Men blamageguden hade fel. Varenda föreställning var magnifik. Han fick stora applåder. Så blev det också här i Vänersborg. Två fullsatta teatersalonger, stående ovationer, blommor, hyllningar i barndomsstaden. Ett par dagar senare så lämnar Birger Vänersborg för allra sista gången. Det finns en fotografi på Birger och brodern Erik taget uppe vid Öxternes station.
Där står han tillsammans med barndomskamraterna Konstantin Brobeck och hans gamla ungdomskärlek Karin Lustin och några ytterligare personer. Det är sista gången Birger lämnar Vänersborg och sista gången som resten av Fridakretsen ändå träffas.